Hej, jag heter Niklas Eriksson och är vd för VTG Entreprenad AB med säte i Kramfors i Västernorrland. Vi är ett bolag som organiserar ungefär 400 enheter med lika mycket personal för våra 120 delägare under högsäsong juni-december. Vi är verksam i Västernorrland, Västerbotten, Jämtland med omnejd. Det har varit utmanande år för oss i den här branschen. Framförallt osäkerheten om vad som händer nästa månad eller nästa halvår på grund av pandemin. Det har varit tacksamt att följa utvecklingen och genom att regering och riksdag har stått upp och i princip dopat ekonomin som hållit hjulen rullande för oss. Det är med stor oro jag ser inför framtiden, speciellt när det gäller kalkbrytningen på Slite på Gotland som inte har fått fortsatt tillstånd. Jag ser framför mig alla de infrastruktursatsningar som har beviljats eller kommer att beviljas. Alla vindkraftsparker som ska byggas för att uppnå de uppställda målen i ett fossilfritt samhälle. Hur ska vi kunna hantera dessa frågor om inte vi kan tillverka cement i Sverige? Jag tycker också att man inom politiken och berörda intressentgrupper borde prata med varandra och inte om varandra. Man måste ha samsyn i de här frågorna. Vi ser framför oss en stor risk att behöva säga upp en mängd personal i en bransch där vi redan idag har väldigt lite rekryteringar av piloter och chaufförer till maskiner och bilar. Jag vill uppmana alla nu att ta sitt förnuft till fånga och se över den här situationen så att inte bygg- och anläggningsbranschen, framförallt som jag representerar, stannar upp i det här läget när vi är på väg att ta oss ur en pandemi och har bra tryck under dojorna. Tack.